Uppdrag granskning ikväll. Är den antifascistiska kampen alltid ett självförsvar? Då hotade de att de skulle gå in i min lägenhet med skjutvapen. Då sa de att fattar du inte att vi nöjer oss inte med att krossa dina rutor, nästa gång går vi in med skjutvapen. Det är klart det är otäckt. Ja, men de flesta attackerna kommer från vänstern, det är glasklart. Vi pratar 95-5 om vi räknar i procent. Om du är en nazist, du får fucking vara beredd på att det finns antinazister. Och att det kommer bli blodigt. Det är så det fungerar. Det är så det är. Det finns en politisk kamp som förs helt utanför riksdagen och kommunfullmäktiges salar. Det är en strid på gator och torg. Här i Jönköping på 1 maj protesterar bland andra den yttersta vänstern mot att det nationalsocialistiska Svenskarnas parti har fått demonstrationstillstånd. Både vänsterextrema och högerextrema grupper är egentligen emot det etablerade samhället och beredda att ta till odemokratiska, olagliga, våldsamma metoder. I det första programmet om politiskt våld så granskade vi Svenska motståndsrörelsen SNR, som är en militant nazistisk organisation. På söndagen samlas de några kilometer från torget. De leds av Emil Hagberg, högste chef för SMR i Stockholm. Nazisterna plockas upp med bilar och på vägen till Kärrtorp köps glasflaskor som de stoppar på sig. Ni ska dra fram på våra gator och torg, genom våra städer och vår landsbygd. Och fienderna kommer att darra, och när stormen väl har lagt sig så kommer vi inte att behöva sjunga om fornstora dagar. Då kommer vi att leva i dem, i ett svenskt Sverige. För Sverige förblir svenskt. Häll seger! Häll seger! Ikväll gäller det revolutionära fronten, den mest våldsamma delen av den så kallade autonoma vänstern. Inom vissa kretsar av kulturen, på universiteten och inom mediepolitiken finns det viss förståelse för dem. Själva anser de att de står för det goda våldet. Den antifascistiska kampen är alltid ett självförsvar, hävdar de. Ikväll granskar vi den självbilden. Det är på våren 1985. En grupp nazister från Nordiska rikspartiet marscherar helt öppet över torget i Växjö. På torget finns också en kvinna som inte bara kan se på, utan hon reagerar. Kvinnan hade polska rötter och släkt som suttit i koncentrationsläger. Idag används den här klassiska bilden av den antifascistiska rörelsen i deras kamp mot högerextremism. Men det motstånd hon hyllades för sker nu mer i en helt annan form. De här bilderna är utlagda på nätet av Revolutionära fronten, som idag är den mest militanta vänstergruppen i Sverige. Deras huvuduppgift är att jaga bort nazister från gator och torg.
Antifascism är självförsvar. Vi som vill göra samhället mer öppet och kärleksfullt kommer alltid uppfattas som ett hot för fascister. Och vi måste bemöta fascismen för att kunna fortsätta vara politiska aktivister. Därför försvarar vi oss. Men det är två motpoler, förstår du? Det här är nazister. Om du är en nazist, du får fucking vara beredd på att det finns antinazister. Och att det kommer bli blodigt. Det är så det fungerar. Det är så det är. Vad är det som förvånar dig mest i det du har grävt fram? Att de här grupperna har ett så starkt stöd bland människor som faktiskt tar avstånd från politiskt motiverat våld, så är väldigt många ändå beredda att göra ett undantag just för det vänsterextrema våldet. Den 26 mars i år hålls den första av flera rättegångar mot vänsterextremister i Sverige. Sex personer står åtalade och flera av åskådarna i tingsrätten i Västerås är maskerade. Rättegången är ett resultat av Operation Eskil, en massiv polisinsats där man beslagtagit brandbomber, gatustridsvapen och datorer hemma hos vänsteraktivister. Klart är att organisationen Revolutionära fronten ligger bakom många av brotten. De har nämligen filmat sina egna aktioner, lagt på musik och publicerat dem på nätet. Ja, de hade ju sprayat här på staketet. Man ser ju fortfarande att det är lite sprayningar kvar då. Sen hade de ju sprayat förrutorna så att jag inte såg ut alls överhuvudtaget, utan de var helt igensprayade. Och sen även att de har sprayat på fasaden. Det här är Anna Jonsson i Västerås. Hon är med i Svenskarnas parti som är nationalsocialister. På ett år har hon polisanmält 11 attacker. Bland annat har hon fått så kallade hembesök i sin bostad av maskerade medlemmar ur Revolutionära fronten. Allt för att hon ska hoppa av sitt politiska engagemang. Första anmälningen som var är ju en misshandelsfall då. Och sen har vi en gång när de krossade mina rutor 24 en lördag eftermiddag. Sen har vi då en gång när de har kastat in en smällare och krossat rutan, kastat in glasflaskor. Vi har ju då när de har satt upp klistermärken på min dörr för att veta att de har varit här då. Sen har vi då glaskrosset här 4 gånger samt klotter, olaga hot. Och sen har de ju krossat bilarna vid 2 tillfällen då. Vad hotar de med att göra om du inte gjorde som de sa? Då hotar de att de skulle gå in i min lägenhet med skjutvapen. Då sa de att fattar du inte att vi nöjer oss inte med att krossa dina rutor, nästa gång går vi in med skjutvapen. Man vet ju aldrig när de kommer och man vet ju inte vad de gör härnäst. Går de in i lägenheten? Har de vapen med sig? Vad kastar de in? Kastar de in en brandbomber eller vad gör de för någonting? Och det är klart det är otäckt. Olaga hot, misshandel, skadegörelse och brott mot knivlagen. Det är några åtalspunkter i Västmanlands tingsrätt där Anna Jonsson och andra vittnar. I bevisföringen finns en beslagtagen dator som tillhör en framträdande medlem i Revolutionära fronten. Där hittar polisen hemliga chattar som ger en unik inblick hur RF kommunicerar. En av chattarna handlar om Anna Jonsson och hennes dåvarande pojkvän. Köttan är han, eller vad han heter. Snubben som åkte på däng med sin nassebrud. Japp, gott. Hon är också nassig. Hon jag slog i ansiktet med dammsugarrör. Ja, vad vi upptäcker är att det har skett seriebrottslighet.
från en specifik gruppering personer. Och om vi då tittar på de ärendena som har utretts specifikt i Västmanland, Stockholm och Eskilstuna, ganska mycket inriktade då mot andra privatpersoner som man på något sätt anser är sina politiska meningsmotståndare. Och vad är det man gör? Man har utsatt deras hem för skadegörelser. Man har utsatt dem för olaga hot. Man har utsatt dem för misshandel, och man har gjort det så att säga då utifrån premissen att man ser den man angriper som en politisk motståndare. Du är med Svenskarnas parti som har Säpo anses vara nationalsocialistiskt, och ni är emot demokratin. Är det då så konstigt att folk reagerar och blir provocerade av det? Tyvärr så målar ju media upp en fel bild av oss, och det är den bilden som svenska folket får, och det är den bilden vi försöker krossa och förmedla en bra bild. Men det var ju inte länge sedan partiet hette Nationalsocialistisk front. Nej, det stämmer. Och man pratar om nationalsocialismen och rasbiologi och sånt där. Det är ju ingen tvekan om det. Nej, det stämmer. Så det var inte helt fel bild ändå av partiet? Alltså, det vi vill det är att vi ska ha ett etniskt svenskt Sverige. Det är ingen hemlighet om det. Det står ju i punktprogrammet. Och det är det. Vi vill ju att Sverige ska styras av svenskarna. Har hon inte ett eget ansvar? Hon är med i ett parti som tycker att det stort sett bara ska bo svenskar här. Har en rasbiologi, är nationalsocialister. Ja. Om man pratar med ordningsmakten, pratar med polisen, så vi får inte göra de värderingarna. Vi måste skydda alla människor från brott. Våld mellan höger- och vänsterextremister har tidigare gått i vågor. Men i just Mälardalen har det eskalerat utöver det vanliga. Den 1 maj 2012 demonstrerade Svenskarnas parti i Eskilstuna. Och enligt journalisten Mattias Ståhle, som granskat extremism, så var demonstrationen starten på ett allt mer organiserat och systematiskt politiskt våld. Inom vänstern, så, och då pratar vi den autonoma vänstern, så föddes det en känsla av att helvete, nu har nazisterna flyttat fram sina positioner avsevärt och vi har inte hängt med. Sen tog det nästan ett halvår innan man lyckas formera sig till någon sorts organiserad motattack. Och den slutade i en attack på en vit maktspelning i Kolsva i Västmanland, där 20-tal maskerade vänsterextremister från olika delar av landet rusar in och attackerar konsertbesökarna. Den här attacken tog Revolutionära fronten på sig. Idag räknar polisen med att det har skett minst 50 attacker med politiska förtecken i Mälardalen under de senaste 18 månaderna. Men är det någon skillnad? Var kommer de flesta attackerna ifrån? Ja, men de flesta attackerna kommer från vänstern, det är glasklart. Vi pratar 95-5 om vi räknar i procent. 95% från vänster? Ja. Utan tvekan. Högern försvarar sig naturligtvis, men man ser hela tiden att de har varit på defensiven hela vägen. Jag menar inte att de försvarar sig i nödvärn, men de har helt enkelt inte haft samma kapacitet. Det politiska våldet har spridit sig i Sverige. De mest uppmärksammade händelserna är de i Malmö och i Kärrtorp. I Malmö blev vänsteraktivisten Johan allvarligt skadad i en konfrontation där några av medlemmarna i Svenskarnas parti var inblandade. I Kärrtorp blev en demonstration angripen av nazister. En centralgestalt inom den militanta vänstern, Joel Bjurströmer Almgren, gick till motattack och knivhugg en nazist 2 gånger i ryggen. Både Joel och Johan har nu blivit hjälteförklarade och ses som symboler för den autonoma vänsterns kamp mot fascism. Om det är vänsterextremism att vägra att bli förtryckt, att vägra att bli hotad, jagad, då är jag vänsterextremist. Jävligt mycket vänsterextremist! Jag vill också säga att media, borgerlig politik, Moderaterna, det är lika mycket ert fel som nazisterna. Ni har blod på era jävla händer. Vi glömmer aldrig. Vi förlåter aldrig! Revolutionära fronten finns i täten för den här demonstrationen i Göteborg.
Vi frågar en demonstrationsvakt om vi får göra en intervju. Men de ansvariga i den så kallade mediegruppen säger nej. En annan person jag hinner tala med innan de ingriper säger att våld är nödvändigt idag. Allt annat är en illusion. Det är inte konstigare än att antisimex utrotar skadeinsekter, säger han. Motståndet mot fascism har inte alltid varit så här organiserat. Och det började med äggkastning och sen gick åskådarna till anfall. Den första uppmärksammade konfrontationen i efterkrigstid med nazister skedde i Växjö 1985. Och då var det en spontan folklig vrede. Stick härifrån! På 1990-talet bildades AFA, antifascistisk aktion, som blev kända för allmänheten under EU-kravallerna i Göteborg 2001. Nu var motståndet inte bara riktat mot fascism, utan mot globaliseringen, mot politikerna, mot polisen, mot kapitalismen. Våldet trappades upp och drabbade även vanliga medborgare. Men det var också ungdomar som råkade ut för polisens övergrepp och snabbt radikaliserades och tappade tron på rättssamhället. Efter EU-kravallerna startade aktivister från AFA, Revolutionära fronten, RF, en mer radikal organisation som tog den politiska kampen till nya nivåer. En av aktivisterna, som också blev dömd efter EU-kravallerna, var Joel Bjurströmer Almgren. Sedan dess har han blivit dömd för flera brott, bland annat grovt vapenbrott och misshandel av en 14-årig pojke. En misshandel som inte var politiskt motiverad. Vad går då gränsen för självförsvar inom Revolutionära fronten? Jag försöker få kontakt med några av dem som står utanför rättssalen i Västerås. Nej, men kan jag få prata med någon? Det är redan sagt. Men ingen av dem vill prata. Det här är ju allmän plats, va? Ja, men vi pratar med dig. Vi bestämmer oss för att leta upp några av dem som blivit drabbade av våldet för att se hur långt Revolutionära fronten är beredda att gå i handling. Vi börjar med trappuppgången som ni just såg från deras egen film. Här i Torshälla utanför Eskilstuna bodde en 26-åring som har varit aktiv i högerextrema kretsar. Han har flyttat, men jag pratar med grannar som bor kvar. Ja. Vad är det du kommer ihåg? Jag kommer ihåg liksom smällen. Ja. Och sen att brandkåren och polis och allt det här. Och jag såg ju de där killarna, fast de var maskerade. Revolutionära fronten gjorde flera attacker. Först yxhugg i dörren. Sen kastade de in en rökbomb och vandaliserade hans bil. Enligt räddningstjänsten fanns det risk för att hela huset skulle ta eld. Ett hus där det bor både pensionärer och barnfamiljer. Kommer du ihåg vad som hände då i april här? Då när brandbomben var, när de kastade in, då låg vi och sov. Och jag vaknade tror jag av att brandvarnaren gick, gjorde jag. Det pep ju. Och sen när man kommer ut, och jag lyfte ju bara på själva, vad heter det? Brevlådan. Mm. Ja. Och såg att det var fullt med rök i trappen. Sen var det någon granat och någon slag, någon bengalisk eld eller något? Ja, det hörde jag att det var någon, att de hade kastat in någonting, någon rökbomb av något slag in i lägenheten, så det pyrde och... Han var ju tvungen att gå från lägenheten då. Sen vandaliserade de ju hans bil, de skrev ju någonting på hans bil och sen skrev de någonting på väggen här också då. Men vänsteraktivisterna nöjde sig inte med det. För att 26-åringen skulle lämna sitt politiska engagemang
så återkom man en natt och slog sönder hela lägenheten. Och den lägenheten fick du ta över då? Den har jag tagit över, ja. Jag har gjort. Det var ju glassplitter när jag flyttade in. Jag plockade hela hösten plockade och hittade hela tiden. Så att, det var ju massor. Sen har du varit här och slagit sönder lägenheten också? Ja, och då var jag också hemma. Hur var det då? Ja, vi hörde ju bara ett himla liv. Gjorde vi. Och sen gick vi väl... Tittade väl ut från den sidan, då såg vi väl några som sprang iväg. Och sen gick vi ut på balkongen och då drog de iväg på den sidan med. Så då var de färdiga. Jag menar, alla är vi människor med olika åsikter. Och det är liksom, jag strävar efter att vi ska ha ett bra samhälle. Man får väl ha sina egna åsikter. Så att, men att förstöra... De förstörde ju för hela huset, om man säger. Det var massor med folk som var rädda bara. Som inte ville, ja, de ville inte ens bo kvar. Det var många som var på väg att flytta härifrån då. Bara. Så ni kände det så det var en attack? Ja, mot hela trappuppgången, absolut. Vi kan ju också se att flera av de attacker, eller hembesök som de kallar det, som de har gjort mot påstådda högerextremister, har ju riktat sig mot människor som nog egentligen bara är kompis med högerextremister och umgås i samma krets, men där vi inte kan se att det finns någon tillstymmelse till politisk aktivitet, vare sig nu eller tidigare. Där visar ju vår utredning att det dels kan vara så att man tror sig åka hem till någon som man uppfattar som sin meningsmotståndare, men han eller hon har flyttat därifrån. Det är deras gamla föräldrahem eller så. Så man slår alltså till och begår grova skadegörelser mot en bostad där den man söker de facto inte bor. I den här villan i Eskilstuna gjorde Revolutionära fronten ett hembesök nattetid och slog sönder fönster och dörrar. Men personen de var ute efter, sonen till paret som äger bostaden, har inte bott där på 5 år. Ja, jag blev jätterädd och är fortfarande nu när vi pratar om man kommer ihåg vad som har hänt och känslan sitter i kroppen fortfarande. Så i början, Jörgen kan vara borta över natten, att jag sa nej, jag klarar inte av att sova själv. För jag ser detta som det de gjorde riktat i sig mot min son men som drabbade oss. Det är ju en form av våldtäkt på vårt demokratiska system. Men att gå till våldsyttringen, då förflyttas man ju tillbaka till fascisttid. Och det är ju det de angriper. De angriper ju nazister och fascister. Men så tittar man på deras, enligt min bedömning, tillvägagångssätt. Så det är ju de som är fascister. Det är en höstnatt 2011 i bostadsområdet Östlyckan i Alingsås. Någon enstaka bil passerar på vägen vid kyrkogården, annars är det helt tyst. I en lägenhet ligger en 24-årig man som somnat framför tvn. Han har tidigare varit aktiv i högerextrema kretsar. I sovrummet ligger hans 7-åriga systerdotter och hennes mormor. Plötsligt vaknar de upp av en fruktansvärd smäll. Sovrumsfönstret är krossat och glasskärvorna har ramlat ner på flickan och mormon. De får svårt att andas och det svider i ögonen och halsen. Gärningsmännen som visar sig vara 4 aktivister från Revolutionära fronten och som är ute efter 24-åringen har sprutat in tårgas i rummet. Nu skriker flickan och mormon i panik.
De flyr in i badrummet för att skydda sig. Samtidigt så hör de att någon hugger mot dörren. Gång på gång. Det är hugg från en yxa. Huggen går rätt genom dörren in till lägenheten. När polisen kommer möter de en familj i chock. Vi går in i fastigheten och möts då den här familjen. En ung man, hans mamma och hennes barnbarn. Och det är alldeles uppenbart att det är tårgas som det rör sig om då. Hur märker man det? Att det sticker i ögonen. Det är väldigt starkt. Alltså, de var ju väldigt påverkade samtliga som var i lägenheten. Och även jag blev ju till viss del påverkad då, trots att det ändå hade gått en liten stund. Det är en väldigt traumatisk upplevelse för någon som inte vet vad det är att bli utsatt för tårgas. De här grupperna pratar ju om att det är någon slags antifascistisk självförsvar. Alltså självförsvar för mig, det kommer ju direkt anslutning till att man själv blir attackerad. Här har vi tre människor som ligger och sover. Så att det faller ju både som juridiskt och moraliskt begrepp för mig. Under attacken i Alingsås skär sig en av gärningsmännen på sovrumsfönstret. Efter ett år lyckas polisen matcha DNA från blodet med en 19-årig kille från Göteborg. Först under rättegången erkänner han att han krossade fönster, men säger att han inte visste vem som låg i rummet. Utanför rättegången i Alingsås tingsrätt dyker ett 30-tal anhängare till Revolutionära fronten upp och stör rättegången. Men det dyker ju upp ett antal meningsfränder här som delvis maskerar då, beter sig väldigt stökigt utanför rättegångssalen. Och den polispersonal som fanns här den dagen fick inte riktigt ordning på det. Utan man fick göra så att man fick köra parterna till Borås tingsrätt och fick de videovittna därifrån. De kunde inte vara kvar här alltså? Nej, det gick inte. Det gick inte. Varför inte det? Vad hände? Nej, de blev attackerade rent ut. De blev attackerade igen, alltså inte bara bostaden utan även under rättegången? Nu kom de väl inte åt dem, men de blir ju verbalt väldigt hårt ansatta och det blir väldigt stökigt på platsen. Så att det polisbefäl på plats där valde då att göra på det här sättet. Vänsterextremisterna lyckades alltså anfalla och kränka familjen även utanför rättssalen så att de tvingades fly därifrån. Den åtalade som agerade för Revolutionära fronten blev dömd för misshandel och skadegörelse. Straffet, 2 veckors samhällstjänst. De 3 andra RF-aktivisterna går fortfarande fria. Vi kontaktar Revolutionära fronten via deras officiella hemsida för att få reda på hur de resonerar kring sina hembesök. Men de väntar med svaret. Enligt Säpos analys präglas de av en tydlig våldsromantik där medlemmarna hyllar terroristorganisationer som REL, IRA, Röda brigaderna och PKK. Men de dyker också upp i helt andra sammanhang. Yeah. En ensamstående mamma med 2 lagavlönade jobb. Hennes son blir uppfostrad av programmen missförstådd och det. Mamma står där nu som sörjer sonen. I den här videon klipper den prisbelönta hiphopgruppen Kartellen in autentiska bilder från Revolutionära frontens aktioner. RFs aktivister medverkar också i själva musikvideon. Kartellens frontfigur Sebbe Stax ser sig som ett språkrör för underklassen. Och för honom representerar RF underklassens vrede mot orättvisor i samhället. Jag känner ju flera av dem. Liksom. Och jag vet ju hur de tänker. Och jag vet ju att de drivs av att de känner att det finns en väldigt stor orättvisa. I och med att de här nazisterna blir ju skyddade. De blir ju vallade av polisen. Och jag förstår varför de har valt att mobilisera sig och kämpa mot den här orättvisan. Alltså Revolutionära fronten existerar av en anledning. Och vad är det? Det är att de andra existerar. Svenskarnas parti, SMR, och de, alltså, det kommer alltid finnas motpoler. Precis som att det finns AIK så finns det Djurgården. Nej, jag har sett bild på den när du står med deras stora banderoll, Revolutionära fronten.
Så här är det. Vi gjorde videon underklassmusik och sen så ville RF ha till sin Facebook för som tack för att de var med i videon ville att vi skulle stå och posa med deras flagga. Och det är klart att jag ställer upp för de ställde upp i min video. Men de tar ju till antidemokratiska metoder. Men hela jävla Sverige är antidemokratiskt. I hela Sverige är antidemokratiskt? Ja, men just nu så är det hela politiken och allting är antidemokratiskt. För att om du kollar på alla de här undersökningarna när liksom skattefördelningarna och allting sånt, de är totalt odemokratiska. Vadå, det bestäms ju i riksdagen i demokratiskt val. Ja, men de har blivit röstade, de har blivit uppröstade alliansen, ja, av folket. Ja, men det är ju det som är demokrati. Men de gick ju hit och låtsades vara ett mittenparti och sen gick de dit. Och har ju liksom burit fram hela politiken på lögner. Revolutionära fronten är underklass, menar Sebbe. Och så ser också organisationen på sig själv. Men polisen i Eskilstuna har en annan erfarenhet. Man kan säga att man generellt sett kommer från ordnade förhållanden. Flera av dem kan man ju också säga kommer från väldigt goda förhållanden. Alltså man kommer från förmögna familjer. Är det arbetarbarn? En del av dem, men de flesta av dem jag har kartlagt har inte varit det. De skulle jag beskriva som medelklass eller övre medelklass. Hur försvarar de sin vurm för våld? Med att fascismen och kapitalismen hänger ihop och det finns ett inneboende våld i vårt nuvarande samhällssystem. Och då menar de att de kan ta till våld i självförsvar. Skulle du vilja betrakta det de gör som självförsvar? Nej, absolut inte. Frige Joel! Frige Joel! Den autonoma vänstern, dit man räknar både AFA och Revolutionära fronten, syns inte bara på gatorna utan dyker också upp i mer etablerade sammanhang. Så här såg det ut när man invigde kulturhuvudstadsårets vårvinter i Umeå. Minst 10 maskerade aktivister släpps upp på scen med Fri Joel-tröjor. Det är samma Joel som sitter häktad för dråpförsök. Bara 2 månader senare döms han till 6,5 års fängelse. Den här debattartikeln i Dagens Nyheter var införd för en kort tid sedan. Undertecknad av professorer i både statskunskap och sociologi. De uttrycker en rädsla för att samhällets kamp mot politiskt våld ska slå tillbaka och drabba yttrandefriheten. De slår också fast att den autonoma vänstern präglas av krav på mer demokrati. Ja, ser man den typen av ideologi man har så baserar den sig mycket på en allmän tanke om direktdemokrati, deltagardemokrati som man kan se i många av de här nya sociala rörelserna man sett växa fram i många västerländska länder sedan 1960-talet, i miljörörelser, kvinnor och så vidare. Det låter ju väldigt fint om det autonoma fint, vänster. Och då talar om ideologi och sen så handlar det ju naturligtvis om vad man väljer för metoder och där kan man ju naturligtvis alltid diskutera. Den autonoma vänstern är ju AFA, det är Revolutionära fronten och sånt där. De vill använda olagliga metoder, odemokratiska metoder. Om man läser de här manifesten som finns så kan man säkert hitta sådana inslag. Men när man talar om hur man ser på någon form av idealsamhälle man vill ha och hur man vill förhålla sig till samhället så träder en annan bild fram. Och ser man på forskningen så visar den ju tydligt att man måste också göra skillnad på den här typen av retorik som finns. Det kan finnas en typ av retorik som gärna flörtar med revolutionära inslag. Men man måste ju också se till vad olika grupper, hur de talar till och vilka målsättningar de har. Men du säger retorik, det finns ju exempel på att de använder sig av våld. Där är de stolta över den här typen av hembesök, till exempel att de går hem till folk och gör så här. Det är helt okänt för dig alltså? Alltså jag har inte tittat på just den här gruppen, utan det vi tittar på ett bredare fält av radikala aktivister. Men detta är ju den autonoma vänstern. Mm.
en av de ledande där och AFA, det är ju det vi pratar om. Hur kan ni skriva så här? Har de missat det här då i forskningen eller vad? Nej, det vill säga att den ideologi som finns tydligt i de här grupperna präglas av andra saker. Så vad som förvånar mig, det är ju att när man skriver detta som jag citerar då, att man blundar för detta, att du inte ens har varit inne och sett de här reaktionerna de har gjort. Det du lyfter fram tidigare var en rad brottsmisstankar och en rad människor som har fällts för brott. Och det är naturligtvis uppenbart sådant som har hänt och kan vara kopplat till en viss aktivism. Den 14 september 2013 lägger Revolutionära fronten ut den här bilden på sin Facebook-sida. Okej kamrater, vi påminner ännu en gång. Om mindre än 3 timmar är det samling på Hötorget för att demonstrera mot nazisterna i Svenskarnas parti. Nu kör vi! 2 dagar senare lägger de ut den här filmen. Enligt Revolutionära fronten är det 2 nazister som blir misshandlade. I kommentarsfälten får aktionen med 2 undantag beröm av RFs Facebookvänner. På sociala medier startar nu en diskussion om männen verkligen tillhörde Svenskarnas parti och om de överhuvudtaget var nazister. Uppgifterna spretar. Vi försöker få tag i männen. Det visar sig att de inte är i Sverige, men de ska komma tillbaka. Under tiden hittar vi fler fall som tydligt visar att den antifascistiska kampen inte bara riktas mot högerextremister utan också mot folk med helt andra åsikter. Jag känner att det är någon som hoppar på mig bakifrån och jag tänker inte så mycket på det. Jag trodde att det är någon kompis som vill kramas. Men jag ramlar framlänges och jag slår i huvudet i asfalten och jag tror att i det taget att det är ett rån. Så jag har ju min dator i väskan så jag försöker skydda den. Och sen kommer ju sparkarna och slagen så då försöker jag skydda mig själv med armar och sen samtidigt som jag försöker skydda datorn. Det här är Fredrik Nyqvist som tidigare har varit aktiv i Liberala partiet. Han blev slagen till marken av flera personer när han gick på en gata i Eskilstuna. Först hade han inte en aning om varför. Vad har jag gjort som har framkallat det här? Jag är liberal, jag står för alla människors ska samma förutsättningar. Sen fick en annan partikamrat ett brev på söndagen, där det här skedde på torsdagen, där AFA tog på sig det här och sa att vi arbetar fientliga och att de kommer fortsätta göra vad som krävs för att vi liberaler inte ska synas, att inte vi ska få föra vår politik i Eskilstuna. På vad sätt har detta påverkat dig? Jag mådde väldigt dåligt när jag försökte jobba med politik. Jag var ju rädd för att börja igen, men jag kände att om jag slutar med politiken nu så vinner ju AFA och alltså Revfront som ville få bort mig från politiken. Men har du blivit rädd? Ja, det har jag. Men den rädslan försvinner mer och mer. Jag har ju gått hos läkare och fått en posttraumatisk stressdiagnos efter misshandeln. Så den har ju påverkat mig väldigt mycket. Vi spöade några liberaler en gång för länge sedan. Jag slog honom. Han flög 100 meter typ. Han hoppade jag i huvudet. Slog sönder en annan liberal. Krossade hans glasögon när de satt i ansiktet. –19-årige Reba Sanar är ordförande för Moderata ungdomsförbundet i Eskilstuna. Sen en tid går han ständigt med ett överfallslarm på sig efter attacker från en av de ledande i Revolutionära fronten. Och där så stod han då med mig när jag väntade på bussen och liksom bara hotade mig och beskrev vad han skulle göra om jag inte slutade syssla med politik helt enkelt. Och det var ju en oerhört obehaglig känsla. Vad hotade han med att göra? Han hotade att skada mig och att jag skulle få skylla mig själv om jag inte slutade syssla med det. Men på vad sätt skulle han skada dig? Uttryckte han sig på något speciellt sätt? Han uttryckte inte mer specifikt än att han skulle skada mig allvarligt så att säga. Och att jag skulle få skylla mig själv. För att du är moderat? Ja, för att jag är moderat och för att jag förstörde hans liv.
Den 14 april kommer domarna i den första rättegången mot Revolutionära fronten. Mannen som hotade Rebas döms för ofredande och olaga hot. Han döms även för att ha hotat skjuta Anna Jonsson i Svenskarnas parti i huvudet. Sammanlagt får han 5 månaders fängelse. 4 av de åtalade frias helt. Filmerna med de olösta brotten fortsätter hur som helst att rulla. Här, vad ser vi? Det vet vi mycket väl. Det här var augusti förra året. Killen som kör den där bilen, han är svarttaxichaufför. Och honom hade de då ringt in helt enkelt genom att beställa en svarttaxi. Hon stod och lurpassade 2 personer som sen attackerar bilen med släggor eller bollträn. Killen i bilen dock, de uppger att han har högerextrema kopplingar. Vi har kollat honom jävligt noga och nej, jag kan inte se några sådana. Det är möjligt att han känner några killar som är högerextremister, men egen politisk aktivitet, ja, då har han fallit under radarn för mig. Jag har inte sett något sånt. Inte heller polisen har sett att han tillhör några högerextrema organisationer. Vi tar kontakt med personen som kör bilen, men han vågar inte ställa upp på en filmad intervju. Vi har kollat vad, det är, vad de har gjort här, ja. Som du har förståelse för, som du säger. Ja. Och då är det, om man tar bilen där, ja. Den killen, ja. Han har ingenting med högerextrema organisationer att göra. Han är en vanlig arbetarkille som kör svarttaxi och har kört någon. Ja. Förstår du? Ja. Och yxan i dörren där, ja. Hemma hos folk. Vid något annat tillfälle så är det slängst in i en... någon rökgranat eller något sånt där, så att en hel trappuppgång ställs i fara och sådana här saker. Det är de du samarbetar med här när du gör den här videon. Jag samarbetar. Vet du vad jag gör? Jag beskriver... De var med och spelade in den. Ja, för att jag vill beskriva en autentisk bild av dagens Sverige. Och det spelar ingen roll på vilken vinkel du försöker få mig att känna, för att jag vet att jag gör rätt. Jag speglar en sanning. Förstår du? Om jag vill ha autenticitet, jag hämtar autenticitet till videon. Vi har alltid gjort så, förstår du? Våldet är politiskt motiverat, hävdar Revolutionära fronten. På deras hemsida beskriver de att det kapitalistiska systemet sliter sönder våra liv och att fascisterna splittrar arbetarklassen. Därför går de till attack. Men när vi läser domar ser vi att vänsterextremister begår våldsbrott även utanför sin politiska kamp. Det här är övervakningsbilder från en bensinstation i Solna 2009. En man blir först attackerad med en yxa och sen jagad och slagen av 4 personer. Orsaken var att hans kompis hade en dispyt inne på macken. Polisen identifierar gärningsmännen som kända militanta vänsteraktivister. En är enligt polisen medlem i Revolutionära fronten. Han är 25 år gammal och dömd för en rad våldsbrott utan politiska motiv. Nu sitter även han häktad för grov misshandel på en nazist i Kärrtorp. Det grova våldet är en gemensam nämnare hos anhängarna till Revolutionära fronten. Flera är också aktiva fotbollshuliganer. I chattarna glorifieras våldet. Vissa går med oss för att de gillar att slåss, andra för att de gillar att slå dem. Alltså vi slåss sjukt fult, alltid fler, nästan alltid beväpnade. Ingen moral, bara taktik. Jag har liksom hoppat jämfota i huvudet en gång. I mitten av april får vi kontakt med männen som blir överfallna i Stockholm. Det visar sig att det är en far och son från Slovakien som är i Sverige för att arbeta på ett bygge på Karolinska sjukhuset. De är fortfarande skakade av vad som hände och vågar inte visa sina ansikten.
De berättar att de var på väg hem från arbetet. När de gick upp från tunnelbanan hamnade de i kvarteren där en demonstration med svenskarnas parti hade ägt rum. All the roads were closed. There was police everywhere. And we were just trying to find the road back home, back to the hotel. We met this group of people. We met them twice before we got attacked. There were no words, nothing, just after they passed by us, they just attacked us from behind. Just coming behind and attack you? Yes, attacked with the bottles, they just jumped on us. They didn't say any word, nothing. How many were there? First time, 2-3 person jumping to my back. And after we start bottles and all together, maybe 15. Did you understand anything about it? No, nothing. Didn't understand why is all this happening. What do you think about it when it happened? Just shock. And don't be in time for talk, because all time attack, attack, attack. Vänsteraktivisterna var där för att störa svenskarnas partis demonstration. En som blev vittne till hur de slovakiska gästarbetarna blev attackerade var Jarko. Så jävla feg. Vi hade precis parkerat bilen, så var ganska mycket människor. Jag kände att det började bli fel när folk började göra den rörelsen upp mot ansiktet. Jag klev bilen för att ha en kompis som satt och käkade på malaysiska restaurangen. Så jag klev över och pratade med ena killen som står där och stod och pratade först. Men jag märkte att de grupperar, sen hör jag bara att han eller kör eller någonting. Och då flyger de på. Och det är ju bakifrån såklart som jag ser att de flyger på. Och sen hör man en glasflaska som smäller i backen och ja, med ett jävla tumult. Sen ser jag att en kille som går med en handycam och filmar. We just tried to run away, but they kept chasing after us. So there was nowhere to run because we were outnumbered. It was many of them. What did they actually do to you? Everything, punched, kicked. After I got on the ground, I've been kicked maybe by 5 person. They would just keep kicking on me. One person hit me with a chair 3 times. He took a chair from the restaurant and hit me with it. You get emotion when you speak about it. Oh, of course, because all the memories are coming up. And for you? What can I say? If that can help someone. You almost cry about it now. Yes. What do you think so? We're having a time for the attack before me shock total. We don't know why, and I'm all time think so about life. Not just me, my son too. Very lucky for life. Alltså när han och jag fotbollsparkar exakt samtidigt i sluten, mannen. Det är brutish. Ja, fett nice. Du vet, jag fick en riktigt bra träff i ögat. Fy fan vad nasty. Men så småningom dyker en annan diskussion upp där det blir tydligt att de inte har en aning vilka de slovakiska gästarbetarna är. Vilket land kom man ifrån? Slovenien. Jag har skrivit till sloveniska AFA och frågat vad North Brigade är. Jag har googlat lite, hittar inget. Vi kan inte komma med våra bevis flera dagar efter filmen. Det enda de går på är en t-shirt med texten North Brigade som sonen bar under misshandeln. Det tar 8 dagar tills Revolutionära fronten lägger ut sin förklaring på Facebook. De skriver att North Brigade är, citat, en högervriden fotbollssupportergrupp. Och det baserar de framförallt på att gruppen har en dödskalle i sin logotyp. En liknande dödskalle som tyskarna använde i andra världskriget. För RF är det tillräckligt bevis för att både sonen och pappan skulle vara nazister.
Some comments say like, kill Nazi, kill him, kill. Most of the comments, that's what they say. But obviously they were wrong. We are not Nazis. They just, it's horrible. Yeah, tell me about your t-shirt. On my t-shirt it says North Brigade, which is the group of football supporters from where we come from. We come from the North, so obviously that's why it's North. There's also been a skull on it, but I don't think it means you are a Nazi. So you're definitely not Nazis? Definitely not. Have you heard anything from anybody saying that sorry? No, never. They have never admitted that they made a mistake. And, but still, even if they have mistaken us for someone else, it's not right to attack people. They shouldn't do that. They are in an organization which is against racism and fascism. And they say they talk in the name of the working class. So we are the working class. So they, how can they talk for it if they attack these people? Filmen om slovakerna tas bort från RF:s Facebook-sida. Den förekommer inte heller i kartellens video. Men när jag träffar Sebbe Stax vill jag ändå visa honom filmklippet. Här ser du. Mm. Ja, vad vill du komma fram till? Nej, vad tänker du på när du ser detta? Att det är en demonstration. Att det är två sidor som fightas mot varandra. Janne, du kan inte förvänta dig att det ska gå lugnt till. Du kan inte förvänta dig att det som håller på att hända i Sverige, att det inte kommer märkas, att det inte kommer brännas, att det inte kommer slås, att det inte kommer bli blodigt. Förstår du? Vad lever du då i för värld? Men vad hade de gjort för någonting då? De här? Men det är två motpoler, förstår du? Det här är nazister. Mm. Alltså du snackar med helt fel lirare. Vet du, jag får såna här hot från nazister hela tiden. De är ute efter mig, de ska klippa mig hit och dit. Ja. Så, men ser det inte ruggigt ut här då? Men det är en fight. Vet du hur många fighter jag har varit i? Förstår du? Om du går dit, om du är en nazist, du får fucking vara beredd på att det finns antinazister. Och att det kommer bli blodigt. Det är så det fungerar. Det är så det är. Då ska jag berätta att jag träffade de här två igår. Ja. Det är arbetare, gästarbetare ifrån Slovakien. Ja. De har ingenting med nazism att göra överhuvudtaget. Ja. Men varför säger du det här till mig? Alltså förstår du? Du bestämmer ju dig för att de är nazister. Hur kan du göra det? För att de har lagt upp dem på en nazistisk demonstration. Det är klart att jag tror att de är nazister. Det är ju Revolutionära frontens reklam där de stoltserar över vad de har gjort. Ja. Och det litar du på då? Men det är du som spelar upp den för mig. Ja. Så vad fan vet jag? Jag var inte där. Om Revolutionära frontens metoder är acceptabla eller inte har blivit en diskussion inom Vänsterpartiets ungdomsförbund Ung Vänster. Tre distriktsordföranden som har uttryckt sig stöd för RF har hittills uteslutits. Den första som blev utesluten, Marcus Allard, var ordförande i Ung Vänster i Örebro. Han jämför Revolutionära frontens så kallade hembesök med polisens husrannsakan. Så som RF förklarar det är väl att liksom, det är en del i praktiken för att bekämpa fascism. Och det är väl samma sak som fascister gör mot rödingar också. Liksom. Mm. Eller som polisen gör mot fiender, mot systemet. För de gör ju också hembesök och det är ju politiskt våld, det är politiska hembesök. Stödet för Allard är ändå stort inom Ung Vänster. Hela 8 distrikt har krävt att han ska få komma tillbaka. I synen på politiskt våld är splittringen inom Ung Vänster ett faktum. I andra sammanhang smyger det sig in både våldsromantik och rena hyllningar till brottsdömda vänsterextremister utan nämnvärt motstånd. På årets Grammy-skala som sändes i SVT framförde kartellen låten Underklassmusik tillsammans med välkända skådespelare i rånarluvor. Och i Umeå står maskerade aktivister på rad bredvid småbarn och hyllar Joel Bjurströmer Almgren. Genomtänkt och medvetet, eller aningslöst och naivt, kanske speglar det ändå synen vi har
på vänsterns våld i den antifascistiska kampen. Jag tror att det handlar ganska mycket om att vi måste lära oss skilja på hur vi vill att verkligheten ska se ut och hur den faktiskt ser ut. Och när det där inte stämmer överens, då faller man lätt in i sina invanda tankemönster. Och de allra flesta av oss vill att det ska vara nazisterna som gör fel hela tiden, medan vänstern, som ju är antirasister, ska stå för någonting gott. Det har nu nästan gått 30 år sedan bilden togs. Symbolen för att våga stå upp för det goda mot det onda. Vem representerar detta idag? Kanske är det den unga, okända tjejen i joggingkläderna som modigt skriker sluta när antifascisterna brutalt misshandlar slovakiska gästarbetare. Revolutionära fronten skriver till oss på Uppdrag granskning att de kan tänka sig svara på frågor, men då vill de ha dem skriftligen i förväg. Det får de också. Bland annat frågan om var de själva tycker gränsen går för antifascistiskt självförsvar. Och då får vi beskedet efter det att de inte vill vara med.